46 Sabina Solelius och 47 Vilma Mortensson. Lena Rättling och Kossis Värld, Christian Brink, Ivar Brunberg och Kristoffer Melhelgen. Thank you.
Hallby. Kommer han. Våra sönder till Halmstad genom nummer 10, Vilma Montén. Kom igen nu, Ryska! Thank you.
Salzburg. Jag vet inte vad det är för något. Tuba Robert, your trophy. Thank you.
Barnen på nummer 10 vill man göra i listan. Jag har aldrig gått och vi vann det.
Och vi har straffkast för Halmstad. Halmstad nummer 3, Hanna Syrenberg, och vi har ställt en 3-7. Vi kommer att hålla tiden i 2 sekunder på matchen. Yeah!
5-7-26, Hanna Olofsson. Sista minut, så gör nummer 22, Linnea Karlsson, ställningen till 6-8.